Välkomna hörni. Idag står jag och Oliver här med våra kanske mest populära putters och kanske världens mest populära putters. Det känns som det. Man ser dem lite överallt om man har sociala medier eller kollar på YouTube-golf. Eller... Exakt. Vi får sjukt mycket frågor kring det. Ja. Och så här, om vi bortser från att det här varumärket har varit extremt stort i år, så Zero Torque Putters överlag har ju blivit en bomb om man säger så. Och Zero Torque Putters har ju byggt mycket på den här centerskaftade varianten där vi har en balanspunkt runt live-vinkeln på den, Lie Angle Balance som Lub står för. Har du testat det här huvudet någonting? Det har jag faktiskt. Både ute på banan och här inne faktiskt. Detta är OZ1i. Detta kom ju i början på 2025 framtagen ihop med Adam Scott. Jag har en liten teori utan att veta för mycket. Att AUS är också för AUS Australia. Kan vara. Spaning. Det är min spaning. Men ganska trevlig shape på huvudet. Det är första gången en Lub-putter ser ut som en vanlig putter. Ja, den är ju snygg att titta på liksom. Jag har ju de andra modellerna i alla fall. Ja, men exakt. Jag har ju faktiskt stoppat den här i bagen. Och så ett i rosa broomstick. Ja, det kunde man inte tro, men det gjorde jag. Men nu har det kommit en addering till detta. Den här, vad har vi där? Det här är ju OS1 i HS. HS, ja. Och det är inte för... Henrik Stensson. Det är det inte. Det är lite likt hans logga ibland kan jag tycka faktiskt. Men skitsamma. Ja, okay. Det är ju heel-shafted. För de som tycker att det här centerskaftade ser ganska konstigt ut. Vad ska man med det till liksom? Så har nu den här kommit då som är... Ja, det är en ifästning i hälen. Men den är fortfarande balanserad runt sin livevinkel. En mer traditionell look kan man väl säga. Precis. Och här då, för att få den här balanserad så byter man själva nacken. För att få den i rätt line. Så vi ska inte bocka och ha oss på den här. Utan den är vad den är. Och bygger vi den då. Nu är den här 69 livevinkel alltså standard. Vilket är samma som den här centerskaftade. De är exakt likadana. Den centerskaftade, om vi skulle dra upp den till 73 i livevinkel till exempel. Så då borrar de ett annat hål med en annan vinkel. Helt enkelt. Den här däremot, för att få den balanserad med en annan livevinkel. Om jag bara skulle göra så här nu. Och ha kvar huvudet så hade inte den varit balanserad längre. Utan vad har man gjort då? Så gott jag vet så har man ju, beroende på vilken livevinkel du har, så har det ju faktiskt olika höjd, eller man ska säga, på hossen. Liksom. Exakt. Det är så de har löst det. Så att om du har en väldigt flat putter så har du en ganska kort nacke. Om du har en väldigt upright putter så har du väldigt lång nacke. Som de som minns från min What's in the Bag senare, eller tidigare i våras, så hade jag en giraffputter i bagen. Ja, precis. Jag har ju faktiskt adderat med en till, så att jag har en liten giraffsamling där. Du har ju några putters. Man har ju det. Och där är ju en sån extrem lång nacke på den. Och det blir det om man har den här mycket upright. Så vitt jag vet kan man också välja färg på just den här. Du kan få den i platinum eller i svart. Precis. Och sen är det ju samma custom-utbud på huvudet som det är i den vanliga putten helt enkelt med sittsträck och annat. Men för de som har varit sugna på Lub men inte riktigt klarat av utseendet av en centerskaftad så är det genialiskt. Ja. Sen vet jag faktiskt också att ossen finns ju i den vanliga ossen också som inte har insertet. Ja, exakt. Den här kommer faktiskt inte komma utan insert. Det gör det, och det är faktiskt för att de behöver få lite vikt framför axeln på putten, alltså på skaftet, för att hålla den balanserad. Yep. Och det känner man faktiskt. Det gör ganska tydligt. Speciellt jag som har stått och puttat mycket med den här, med alltså centerskaftet, den gamla ossen om man säger, den är fortfarande ny, men ja, skitsamma. Nej, jag känner faktiskt att det är en liten vikt här framme i träffytan. Jag förstår att man behöver göra det för att få en balanserad i sin livevinkel så behöver vi hitta liksom center of gravity i putten, och då vill vi ha center of gravity kanske lite längre fram med den här, för att där sätter vi skaftet rakt i seglet. Det gör vi inte här. Och sen är det balanserat med grepp och sådär också då. Ja, men kort och gott, där är den nya HS-putten och vi har ju den här inne för fitting nu. Ja, det har vi. Så, och det finns tider för putterfitting. Det är bara in och boka. Välkomna ska ni. Ses vi.